Ja, jag är väl ett helt vanligt träd. 40 plus. Har precis börjat binda bra med koldioxid. Jobbar som stadsträd. Bra kollegor. Men det är väl inget höjda jobb direkt. Drömjobbet, det vore ju att vara urskog. Helt orörd. Men det finns ju mindre än 1% kvar av det i Sverige, så det lär ju inte hända. Skogsbolagen, de hugger ju ner allt, va? På fritiden är jag Greenpeace-aktivist. För jag tycker att någon måste säga emot skogslobbyn, helt enkelt. Skogslobbyn gör såna här reklamkampanjer för att vi ska tro att skogen mår finfint och att vi kan hugga ner ännu mer än vad vi redan gör. I skogslobbyns reklam så visas en vacker, välmående skog med ett enda träd försiktigt borttaget. Sanningen är att skogen skövlas på ett betydligt brutalare sätt i verkligheten. Så jag protesterar mot den här sortens greenwashing genom att skapa en ärligare version av deras oärliga annonser. Mycket av det svenska skogsbruket bygger på att stora skogsmaskiner lämnar kalhuggna områden efter sig där hotade mossor, lavar, fåglar inte längre kan leva. Så här skulle skogslobbyns reklamkampanj se ut om den visade mer av sanningen. Sanningen om hur vårdslöst skogen avverkas och sanningen om hur arter utrotas. Sanningen om hur mycket koldioxid och metan som faktiskt släpps ut när vi hugger ner markbereder och eldar upp skogen. Det här är en liten aktion, men jag tror att om vi är många som står upp mot skogslobbyn på många olika sätt, så kan vi ändra det här till något bättre. Vi är värda ett bättre skogsbruk, en bättre skogspolitik. Det skulle gynna både människor och natur och träd.